your time up. Ja! Hallå sen och välkommen till en ny video. Idag så har jag tänkt att ta upp mina 2015 favoriter. God, 2014 fuck. 2015 är över och ska köra på året med en smäll och bara ge dig alla mina favoriter av 2015. Det var väldigt kul egentligen. 2015 favoriter. Let's go. Let's do it. Det är väl kanske mest sminke det här är. Men vi kan ta sminka till slut och så tar vi det kule, vardagsliga, bästa tingen som har gjort. Vet du den personen jag är här idag? Först med att locka dörren så mora mig kör mig, för det är inte rätt. Den första tingen som jag syns har varit en stor, stor favorit. It's my Apple TV. Jag drar ju inte med hela Apple TV:n hit, för det är ju lite styr att få den tillbaka igen, men ja, jag har fjärrkontrollen här. Apple TV. Oh my god, det är det bästa som många har skett mig. Okej, det är kanske inte det bästa, men så många möjligheter på den lilla boxen man bara kopplar till PC:n med sån här USB, nej, inte USB, men sån här HDMI, ja. Alltså, du kan se Netflix, NRK TV, Boomerang, ett eller annat grejer, TV2 Sumo, Viaplay. Alltså den här, Oh My Lonely Nights. Detta är vad jag går för, hvis inte jag går för att redigera eller sitta på PC:n. Holy Grail, this is the best. En annan ting jag har älskat från sommaren och fram till nu. Is this my phone? Nej, shh. Det är en selfie-sang. Det bästa är att den har sån här. Och alla de där, jag husker inte vem som sa det, men de bara, hallå. Du kan inte köpa med sån där AVX. Den måste bli ödelagt med en gång. Den har inte blivit ödelagt ändå, i alla fall. Så jag bara kobler telefonen till här. Så trycker jag. Och den startar. Då kan jag bara filma, okej, här. Jag lägger den här in i videon så att här är setupet mitt. Det tror kanske jag sitter väldigt nära kameran, men så långt undan är egentligen kameran mitt. Se, här är det. Därför är linsen vi är på 50 mm. Kamera och studioljus. It's my ugly ass. Mhm. Julträ som inte jag har fått med ändå. Detta här. Oh my god. Detta här är setupet mitt. Den här hjälper mig så på otroligt många måter. Den här är bara jättekompakt och enkel att ta med sig och bara extremt white girl. Så Det nästa som har varit min favorit i år, det har varit Snapchat. Det är min YouTube Snapchat. Här så heter jag YouTube Amalie. Jag lägger en sån grej här som skam detta bilde för att bli vem man är på Snapchat. Jag vill säga jag är väldigt aktiv. Jag loggar i varje fall in 5 gånger om dagen. Och jag prövar att vara väldigt aktiv på My Story, men jag vill inte spamma för mycket, så jag prövar att hålla det till någon här jävn My Story. Hej, jag heter Silja och fyller 13 år idag och är stor fan av dig och hade betydit mycket om du hade sett min video där du sa gratulerar med dagen, Silja. Okej, då gör vi det och så är vi på YouTube samma sak. Silja har bursdag 4 januari. Hej Silja, gratulerar så otroligt mycket med dagen. Jag hoppas du får en jättefin dag. Och hvis det är greit för dig så kommer du faktiskt med på YouTube-videon min, så kommer du om inte så länge. Att jag säkert har lämnat. Det var det sant, så det var ju ordentligt. Ett av mina favoritspel har varit Sims. Detta är Sims 3 och det har jag också spilt, men jag lastade ner Sims 4 eller jag köpte det på Origin och då har jag det alltid på PC:n eller alltid oavsett om PC:n loggar upp och så. Ja. Och jag älskar Sims. It's my life. Jag kudder inte. Alltså jag fattar inte vad jag skulle gjort utan dem. Alltså varje helg jag sitter och spelar. Och fy sörn vad roligt det här. Det är som, oh my god. Helt klart det största höjdpunktet i år, alltså utom Andreas, har såklart varit lappen på skuter. Så jag bara tänkte att ta med det att jag tror jag tog lappen i mars. Det är lite trist att det regnar och snö för att jag kan inte köra, men det är egentligen lite grejt för jag var lite Och så den nästa favoriten min som jag fick i våres, eller i fjol år, är de här solbrillorna från Shady Fruit. Och jag blev så sykt glad när de sände mig mail och spurte om jag ville bli sponsrad av 2 briller. Som har också en värde av 1000 kronor.
Oh my god. Da, du ser nesten ikke noe, jeg må nesten ta det på det. Fucking with a nigga like me. D to the M to the X. Nei, de ser bare sånn her ut. Jeg elsker sånn her type briller. Jeg elsker liksom den litt sånn hippie-looken. Og så kan vi gå over til sminke og litt sånn. Det første er... Jeg spyttet. Det første er en tørr shampoo, og det her har vært min favorittlukt og favorittørr shampoo. Er Batiste Fruity and Cheeky Cherry. Det lukter jækla godt. Det er det det lukter. Great. Jeg har litt produkter oppe i baggen som jeg skal vise fram. Det første som har vært min favorittting er Professional... ja. The Professional Primer fra Benefit. Altså, oh my god. Jeg har aldri vært borte i en sånn primer som faktisk fyller inn porene dine og får det til å se veldig bra ut. Jeg liker veldig godt konsistensen, for den blender seg veldig inn i den, og den blir matt. Dette er min favoritt mascara av alle jeg har prøvd. Jeg kjøpte den her i sånn forrige fjor, for å ha en bare vannfast mascara på sommeren. Og så etter jeg hadde tatt vip extensions, og håpet jeg så de så sørmak ut i måneden sin. De var slitte, korte, grelle, det var sånn. Og mens jeg grodde dem ut, så brukte jeg den her, og det så faktisk utrolig bra ut. Uansett hvor korte vipper jeg hadde, så jeg ble veldig glad for at jeg fant den her igjen, og jeg tror jeg kjøpte sånn 4 stykker etter det. Started from the bottom that way. Mine to favorittkonsilere er de her to. Det er Fit Me fra Maybelline, og så er det Naked Skin fra Urban Decay. Jeg vil si at de her er veldig like. Hvis det er en dupe, jeg vil dupe den her med, så er det den. Det også er at Fit Me concealeren er litt tjukkere konsistens. Den her er veldig lett, og den er veldig sånn lett, lightweight på huden. Mens den her kan være litt tyngre. Men jeg synes de dekker sånn cirka like bra. Den her dekker jo kanskje litt bedre, og den her er faktisk litt bedre, faktisk. Faktisk, det er jo. Den her er veldig lys farge. Jeg har den i Light Natural, og den her hadde jeg i fargen 10, og den er litt mørkere. Men absolutt, it's just the best. Livet ble snudd en helt annen vei når jeg fant det her. Jeg brukte H&M øyebrynspenn i våres. Ja. Så kjøpte jeg meg en browis. Det funket veldig mye bedre. Da ble det liksom litt sånn penere, men formen var fortsatt ikke sånn on fleek. Så kjøpte jeg meg Deep Brow Pomade, og det her har forandret hele øyebrynsverdenen min. Dette her er bare det her, og jeg er så fornøyd med brynene mine etter at jeg kjøpte den. Og den her er i medium brow, dere som hører. Så er det noe annet fra Anastasia, og det her er liquid lipsticken deres. Den her er i Pure Hollywood, og jeg elsker bare hele øyet. Den her er bare så veldig lett og mousse. Og så veldig bra å ta på. Veldig lett, det kjennes ikke ut som at man har det. Bortsett fra at leppene dine tørker. Dette er kanskje favorittproduktet mitt av alt. Det er Bahama Mama. Ja, altså, nei, det er bare sånn bronzingpudder og... Det er veldig fint og veldig, det er liksom... Det er veldig, veldig, veldig fin og bare, jeg elsker den. La oss ikke glemme den her. Dette er Velvet Teddy fra MAC, og jeg sparer veldig mye på den, for jeg synes den er så... ekstremt fin, den er hellig. Jeg elsker den her leppestiften, den er så... men titt, den er så jettesnygg, og bare... Nei, jeg bare... Jeg har en jettebra kjensle om at denne her... Den kommer til å bli verdenskjent. Og jeg skojer ikke på det så. Det siste sminkeproduktet jeg har å vise er Nudud. Jeg har jo ikke hatt Naked Tree så lenge, så jeg kan ikke akkurat si at det har vært en 2015-favoritt, men her har jeg jo hatt en god stund. Og det her er definitivt en 2015-favoritt. Jeg har ekstremt mange fine farger, men fargene er sykt fine, og det her er et veldig populært palett. Så... Så her var mine favoritter fra 2015. Nei, vet du hva? Kameraet mitt har vært det største favoritten i 2015 på PC-en min. Nå er vi ferdig. Hipp, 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 langsomt, skjøla, hopp, skjøla, hei, skjøpa, hopp, hopp. Tusen takk for at du så på denne videoen. Gjerne subscribe, gjerne like. Da setter jeg pris på, da viser jeg at du bryr deg litt om. Vi snakkes i min neste video. Bye.